var nyfödd. 10 tips till nyblivna häxföräldrar. Och där står det så här: se till att din lilla häxa alltid är hel och ren. Och hel är du väl? Ingen tå som sitter löst som man ska skruva fast. Nej. Nej, vad bra. Då gäller det bara att ha dig ren. Förstår du? Då ska vi se. Nu har jag dammat dig och dammsugit. Då gäller det bara den här mockningen. Förstår du? Sluta! Det ska ju vara så här. Vi häxor ska ju vara dammiga och smutsiga. Inte dammade och moppade. Har du förstört allting? Du är världens sämsta mamma. Ja, du brukar säga det.